Tant Valborg, hon kommer från en by utanför Borlänge. Hon var ute och åkte tåg för första gången ensam för ett tag sedan. Hon har alltså aldrig åkt tåg själv. Och hon har en dotter någonstans nere i Stockholm och skulle åka och hälsa på. Eller hon hade något tyger i, massa väskor som hon skulle ha med sig ner. Dottern bodde i en förort i Stockholm. Hon var Ågom, som det heter, för själva bytet nere på centralstationen i Stockholm när hon skulle byta till det här pendeltåget. Va? Men det gick bra, så jag kom med rätt tåget, var fullt i folk. Och så satt jag där lite, jag tänkte, lilla Valborg. Hon var väldigt liten också, från en by utanför Borlänge. Och fullt med folk, och så bär jag iväg, va? Bort mot förorterna. Och lilla Valborg sitter där ensam, eller fullt med folk naturligtvis, men då stiger det av människor efterhand, ja, de bor väl där, inte vet jag, men de kliver av alla fall. Den ena efter den andra. Till slut så sitter lilla Valborg ensam i en stor vagn. Då, vid någon station bortöver, då kliver det på ett helt sällskap med skinheads. Rakade skallare, bomberjackor och sparkskor, sparkbyxor, hela skiten. Och kommer in och börjar på psh, upp med pilsnerflaskor. Eller burkar då. Och Valborg blir skiträdd. Va? Jag var så rädd, jag satt så jag nästan skakade. Jag har ju sittit och skrev på tv. Och jag har sittit med tidningar, men aldrig i verkliga livet. Och jag var så rädd så jag skakade. Va? Men till slut så tänkte jag, fan ska jag ställa mig med det. Jag gick fram till burkarna och så sa jag, hörni burkar, jag känner mig lite orolig. Hur skulle jag kunna få sitta med er? Det är ju skitbra, vet du. Då kom de av sig. Och de visste inte om de skulle bjuda på pilsner eller hur man inte ställde. Ja, men det var ju så otroligt fina, snälla pojkar, artiga fina. Det var jag aldrig trodde, så det som de såg ut. Och du vet, när jag skulle av på hållplats, då bodde jag pojkar på samma hållplats. Jag fick hjälp med väskor ända upp i trappuppgången. Och det sista en av pojkarna säger,
Ja, dansk ska vara lite försiktig. Det finns mycket skumma tycker jag. Det var helt underbart. Nu... Ja, nu är det polska. Nu ska vi kalla in en kamrat här. Det blir ju Jonas. Kan du komma med dragspelet? Du ska inte få spela så mycket dragspel, men Jonas Hansson. Gå upp så igen. Vi ska ta en polska nu, det här är lite intressant. Jag har umgås med musikanter, jag har till och med varit i Amerika och umgås med musiker. Och då sitter man, dricker man pilsen en kväll, så säger de: Peter, sjung en sång från Sverige, säger de. Sing en sång från Sweden, du vet hur de pratar. Ja, engelska. Och då brukar jag dra till med en polska bara för jävla. De fattar ingenting. Ja, men det är märkligt, alltså varenda människa kan ju polska, men inte där, vet du, utan då, de ser hur käften går och foten sådär, men de får ingen samband mellan foten och käften. Fast med musiker kommer hem till Sverige, varenda människa kan ju sjunga en polska. Och det tror jag beror på våra julsånger. Och du tänker på det, nu är det ljus här i vårt hus, julen när det kommer en hopp, tralalala. Skitsvårt för en människa som inte har varit med om det från början. Jo, men polskan fungerar som ett ovalt hjul, vet du, sådär. Nu är det jul igen, nu är det jul igen, och nu eventuellt kan det vara jul igen. Man vet fan inte när julen infaller. Ju närmare dagarna man kommer, ju ovalare blir det. Uppe i Orsa är så jävla våld, så här som en flip som hänger i hållet igen. Men vi ska ta en polska nu efter... Ja, du skrattar nu. Allvar det här. Ja, Hjort Anders Olsson, han har gjort mycket bitar. Det är därför han heter Hjort Anders. Nu kommer du. Vi får se om vi kommer ihåg den. Ja, du står ändå där borta, jag står här. Du lyssnar bara. Ja. I fjol så hade jag påhugg av en dam, ser du. Åh, varför ljus och ditt extra så ge bjött dig och skulle bjuda på kaffe med uppar i stan. Här visar sig hon bor i Vitjärbyn rätt vid en. Ge for dit dig, varför klockan 10 på morgon, för jag lät mig åt det var uta i tid. Men ser du, först så skulle städan suga vädra på sig kläna och glada med. Sen skulle hon sättes på en akrädning som var blå som dagen. Och då var det ju alldeles för sent och fart till stan. Men då tog jag bin och åkte hem och hyrde ett videoband. För jag tycker ju som att det kan vara ganska bra ibland. Men rullarna hyrde med mig hemma, det är Vildväxtas. Jag vet inte vad de lurar på mig, men det måste ha varit något knas. För i TV höll de på, kan du förstå. De hade ju fullt gå med hova på. Någonting jag aldrig trott att det gick och gick ihop så där. Så då får jag tillbaks till Vitjärbyn för jag var kär. Men ser du, först så skulle städan suga vädra på sig kvällarna med. Sen skulle hon sättes på, men då gick det som i stå, du vet. Så då satt jag mig i min gamla folkvagnsbuss och smitt.